då så, då hoppar vi in i nästa region således. Flygare, men de är, det är vårt flyg, inte kultens flyg. Då vi får helt enkelt lämna den region vi precis säkrat och dra över till nästa region och se vad som finns där. Vi är i kultens område igen. I Jacob Seed's Whitetail Mountains. Whitetail State Park. Det verkar som vi inte kan undvika att bättre på roadkills där vi hittar. These mountains are home to Eli and his Whitetail Militia. Now they're heavily armed and wary of outsiders. Just my kind of people, huh? But I haven't heard anything from Eli in days. So I expect they're already at war with Jacob Seed. The only message I did get was from my niece, Jess. She said the cult had turned the lumber mill into a prison camp. Maybe you can start there. Uppfattat. Vi behöver rensa. Vägspärren är avklarerad. Vi återvänder till fordonet. Vilken dålig ursäkt för en vägspärr dessutom. All right, upp i tornet. Get this thing in gear. Förbered er för kontakt. Stridskontakt, kulten, vänster. Alla ut. Vi bekämpar fienderna innan vi fortsätter. Fientligt understöd. Grace, han är din. Mål bekämpat. Grace, ta tvåan. Fienden nedkämpad. Bra jobbat. Byt till närstridsvapen och sök av området. Still alive. Shit. Yeah, Grace. I feel you. Look out! Look out! Vildsvin. Många vildsvin. Jag tänker inte blanda mig i den här. Vildsvin är inte trevliga. Vi kollar om det finns någonting värt här inne. En eldkastare. Inte otrevligt. Men jag tror det är dags för oss att fortsätta helt enkelt. Här kommer grisarna. Vi får göra det bästa av det här. Vi plockar på oss så många av de här vi kan. Så fortsätter vi. Håll koll. Okej, han är ofarlig. Vi rör oss tillbaka till fordonet. Uppsittning. Uppsittning. Kom igen, uppsittning. If we hit a piggy roadblock, be careful. Buddy system's a good idea. I'll follow you. Tack. Step on it. Let's go. Nu ska vi se. De ville att vi skulle börja i ett fångläger. Lokala lumber mill. Det var alltså här i närheten. Jess Black. Find me at the lumber mill. Frågan är om vi verkligen ska börja där. Jag vill säkra en stödjepunkt istället först, men
Vi kör väl åt det hållet till att börja med, så får vi se vad vi hittar på vägen. Eden's Gate, rakt fram. Två nedkämpade. Eden's Gate kommer från andra hållet. Kom transport. Befria fångarna och vara beredda att bekämpa fler Eden's Gate. Next time I'll see it coming. Eden's Gate nedkämpade. Vi sticker. Vi kan inte stanna här för länge. Nedhållande eld. Okej, 220 km till målet. Såvida vi inte kan hitta en utpost längs med vägen. Det ser ju å andra sidan ut som det här kan vara en trolig utpost. Jag vill undersöka den saken. Jo då. Det här ser ut som en utpost. Jag tycker att vi slår ut den. Vi går in och tar den. Det finns två alarm i den här utposten. Vi har inte möjlighet att sikta in oss på ena alarmet. Jag ska se om jag kan sluta larmet det första jag gör. Det här gick inte som väntat. Jag hade hoppats på att vi skulle kunna sluta den där killen. Okej, det här gick verkligen inte som väntat. Skydd nu. Granat. Byt till geväret. Fan också, det var inte vad jag ville höra. Sluta skjut på mina kollegor. Han har en granatkastare. Ladda om. Ta oss upp på taket. Såja. Det här hade kunnat gå bättre. Uppfattat ovanvåningen. G
Bra, förhoppningsvis får vi in förstärkningar från det lokala området. Ser ut som den lokala milisen rörde sig in i området. Det är trevligt. Winning an elk jaw was big, kid. Real big. Those judges gotta be stopped, and you just took a big old bite out of Jacob's operation. He's not gonna be very happy. Nice work. Det verkar som att ha en hel del hjul inspärrade här också. Vi får försöka fylla på vår ammunition också. Vi spenderar en hel del av det. Don't know, don't think age matters to us whitetails. We need all the help we can get. Take George, for example. He's got to be pushing 80. But he's one of our best spotters. I'll tell you what, let's go see how he's doing. Did you see what those scientists were doing in there? I don't know how they can live with themselves. Okej, vi försöker få upp det här låset då. Oh, sweet. En hel del pengar. Och silver bars. Det är lite intressant. Man köper nämligen saker i menyn för silver. Så det är lite intressant att se att man faktiskt kan tjäna i spelet också. Fyller vi få vår ammunition. Vi får se om vår bil står kvar där uppe. Om den gör det så... Nej, det verkar som att någon körde iväg med den. Jag tror vi fick chauffören. Det gjorde vi. Massa ammunition. Roligare än så var det tydligen inte. Men vi tar väl den här lastbilen då. Och stänger av den förbannade radion. Vi kolla vem de ville att vi skulle besöka, om han finns på vägen dit. Nej, inte vad jag kan se. Oops! Det är inte mitt fel om de oskyldiga civila springer rakt framför min lastbil. Det är verkligen inte mitt fel. Target spotted. Japp, jag ser dem. Sätter en spräng på det då. Spräng kommer! Nej då, jag glömde bort att... Ah.
Det räcker inte med att kasta en massa saker på den där. Vi får hoppas att den exploderar av sig själv. Det är bara att hoppa in och fortsätta längs med vägen. Så den som misslyckades vi fullständigt med att spränga den där bilen. Den i dagsläget. Vi tar oss helt enkelt till området först. Bekräfta. Yes. Avsittning. Har en känsla av att det kan löna sig att vara tyst här. Så. Vi rör oss till den här klippan och skaffa lite översikt. Okej, vi har ett alarm där. Men det verkar inte vara mer än ett alarm i alla fall. Name's Jess. Jess Black. Name's Jess. Jag försöker hitta... Name's Jess. Hitta det uppdraget för tydligen så. Okej, vi zoomar in och försöker slå ut alarmet. Yes, alarmet är borta. Det spelar egentligen ingen roll om de vet att vi är här eller inte. De kan inte kalla på förstärkningen. Aj. De hittade oss. En av de våra är bekämpade. Det är bäst vi hoppar ner och hjälper. Bra jobbat, Grace. Prickskydd. Nedhållande eld. Fienden måste haft en patrull i närheten av oss. Ah, fan, inte en av de här. Hör till dig. Nedkämpad. Det var det. Those fuckers were keeping folks prisoners there, waiting
Jess. That niece of mine is as tough as nails, but she's got a knack for trouble. Check in on her for me, would you? Jag hatar stegar som fungerar på det där viset. Nåväl, vi lyckades ta oss ner på andra försök i alla fall. Får vi se vad Jess har att säga då. Thanks for busting me out. Name's Jess. If you're out here picking fights with the cult, then I'm guessing you already know my uncle Dutch. Look, I don't got a lot of time to waste. I'm gonna get right to the point. I was on the trail of one of Jacob's zealots. Goes by the name The Cook. Yeah, don't sound so scary. But believe me, he's one twisted fuck. Almost tracked him down. But a Peggy patrol got the drop on me. I need your help. We can't let this trail go cold. If you're looking to hook up with the Whitetails, this could be your way in. And more importantly, you'd help put an evil motherfucker in the grave. Gotta move. Wasted too much time already. Follow me. This tragic shit just makes me real angry. This way. Jag hade för sig hoppats på att kunna ladda om först, men tydligen inte. Vi får helt enkelt till att byta magasin och hoppas att det är till... Goddamn cults grabbing everyone. They'll take you from your home, bar, even church. Don't matter where you are. Then they slot you into one of two categories. Weak or strong. See, Jacob's building an army. And anyone who can't or won't fight for it winds up dead. Culling the herd, he calls it. Wholesale slaughter innocent people. Nobody believed it was happening because nobody wanted to believe. Here goes nothing! Skickade hon precis en brinnande pil rakt ut på kultisterna. Fan, vi är för sent. Then there's the one we're after. The cook. He's one of Jacob's favorites. The one who leads his purge. The cook's bought into all of Jacob's bullshit. This motherfucker's gonna get what he deserves. Vi har en rätt respektabel skyttegrupp här, så. Kontakt. Jag har uppfattat. Vi gör det här så fort vi kan. En kvar vid bilen. Nedkämpad. Every little bit helps. Help us get over big time. En gisslan. If you don't help me, I'm fucking toast. Vi måste försöka öppna den här någonstans. What the hell, please help me. I'm sure someone will help us. Han var öppnar den här skiten. Come on.
Come on, I need your help. What a bunch of assholes. Please, don't leave me here. Yes, jag försöker bara ta reda på vad fan. No idea. Öppna den här skiten. I don't want to die here. Nah, I don't like being bossed around. Fair enough. But you know. Hey, vad fan har de designat de här urarna med dig egentligen? Det är inte uppan, det är inte ovanför heller. Alltså, det är sånt här som får mig att känna mig dum. Men uppenbarligen klarar inte någon annan av mina kamrater heller av. Ah, så enkelt var det. Man skjuter lite på det. There's more of us. The cook. He took them up the mountain. The cook. Oh god. He took others. Okay. Took them up the mountain. You want to know why they call him the cook? You sure don't waste any time. Jacob sent one of his guys out to round up his family. Parents and kids. First thing he did was starve them. Gave them nothing. Not even a drop of water. After 3 days, they got so thirsty they had to drink their own piss. But the kids didn't want to do it. So the parents forced it down their throats. The kids puked it right back up. Cook didn't like that. So he went and strung the parents up on posts under the hot sun. I think I heard something. The cult trains their soldiers up in these mountains. They got the home field advantage. You ain't lying, that's for sure. Grace, han är din. Det gör vi. Nedkämpad. Vi säkrar alla gisslan. To the pit. Let's go. Shit's getting tense. Just wagon them. Man, don't dwell on that shit. That. So the cook. Yeah, the parents on posts decided to give the kids a little water. And then he asked if they were hungry. The kids were starving, so they said yes. Started begging for food. Cook asked if they want pork. Kid said yes. So he went out to the parents and took their shoes off and started to play. This little piggy went to market. And the blood poured like a damned faucet. Cook had a big old grin on his face as he offered each little piece to the kids. Piggies left. So he laughed and set the parents on fire. And the air filled up with that sickly sweet smell of roasted flesh. I'll never forget that smell. When they finally stopped screaming, I looked around and he was just gone. Vanished like some sort of demon in the night. Anyways, that's why they call him the cook.
Jacob C is in charge out here. He's ex-military, he's a combat veteran, and he's a psycho. I know what you mean. All right, vi rör oss upp snabbt. Säkra punkten innan Jess kommer dit. The weak are impure and unworthy. Their souls are plagued by filth. So he cooked. Jag kan inte missa skiten. Det ger oss lite utrymme och... Cleanse your soul with God's righteous flame! Got that right? Kasta lite dynamit och se om det hjälper istället. Stick ut huvudet lite till er och se. Vi byter punkt. Se om vi kan plocka det på det här hållet. Better death than that piece of shit deserved. Säkra området. Försäkra alla Edens Gate vi ser. No mercy. Just warming up. Haven't felt like this since Afghanistan. Any port in a storm? All right, verkar klart här hittills. Omgruppera mig, yes. I feel numb. Dutch was right. Cook's dead and... I don't feel anything. All I ever wanted was to find this guy. And now... I don't know what I'm supposed to do. Dutch has been right about a lot of shit lately. Colt, Eli, maybe he's right about you too. You need someone to watch your back? Call me. And, thanks for everything you've done. Hey, looking hot. All right, så då tycker jag att vi plockar med henne med en gång. Så får hon ersätta Diana. There's someone out there pretending to be a soldier. They are killing our brothers and sisters and putting this project in jeopardy. I want this coward to know that they have my attention. My hunters are coming for you. There's nowhere you can run. Let's go back to school. Trash. You want to show you got skill? Then don't... Hunters. Don't sound too good. If Jacob wants you, he's gonna send his best out after you. Watch your back, deputy. Ah, into the high area. Yes, got that. Okay, capture party incoming. Bemannade KSP. Det här börjar bara bli löjligt. Inte det här nu igen.
Det här känns fasansfullt bekant. Forgotten what it is to be strong. You know, our heroes used to be gods. And now our heroes are godless, weak, feeble, diseased. We let the weak dictate to the powerful, and then we are shocked to find ourselves adrift. History knows the value of sacrifice, of culling the herd so that it stays strong. Over and over, the lives of the many have outweighed the lives of the few. This is how we survived, and we've forgotten. And now, the bill has come due. Now, the collapse is upon us. In this time, the lives of the few outweigh the lives of the many. And when a nation that's never known hunger or desperation descends into madness, we'll be ready. We will call the herd. We will do what needs to be done. Ah, great, vi är på droger igen. Vad vore ett Far Cry-spel om man inte var på droger? Alltså på riktigt, det är någonting med Far Cry under droger. Det ska finnas åtminstone en, helst två olika nivåer där man är på droger. Annars så är det inte Far Cry. Get some windows open. Yes, sir. Someone shut that music off. Christ, it's Sully. When did they get him? Why are we even bothering with this? They're all dead. Check them anyways. Why am I all stuck on corpse duty? Holy shit! Oh, what? Fuck. Live one. Walker, go to the truck. Yes, sir. Oh, my God. I'm so sorry. Give me a hand, kid. Eli, is this? Yep. What the fuck is the deputy doing here? Jacob took a shine from same as us. You're gonna be okay, hero. Whitetail's got you now. We're bringing him back to the wolf's den? Where else? Tammy's not gonna like this. Don't worry about Tammy, she'll be fine.
Harry, droger och Far Cry går ihop helt enkelt. Are you out of your fucking mind? Now hold on, Weedy and I agreed. Oh, you agreed! Whoa, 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 I was at best an impartial observer. This is stupid. And this is dangerous, you both know better. What was I supposed to do? Leave him to die. Damn it. They've been in that room for God knows how long. I've seen what it does to people. You haven't. You can't trust this one. That's what everyone said about you. But luckily, I didn't listen. This is not up for discussion. We need him. That's all there is to it. Understand? You're right. She took that real well. Doubt. I didn't even do anything. I meant what I said. We need you. Let's get you some rest. What's up, boo? Hello there, miss. Verkar som de lät mig behålla mina vapen av någon konstig anledning. Trevlig liten bas de har här. It's hard to make it here if you don't know how to take care of yourself. Se hur mycket pengar vi har. Vi har en hel del, i alla fall tillräckligt mycket för att utrusta något av våra vapen. Jag överväger nästan om vi inte ska se till att något av våra prickskyttegevär får en ljuddämpare sådär. Eller signaturdämpare om man känner sig för att använda det uttrycket. Så, MP5 och signaturdämpat prickskyttegevär. Bra. Jag har en känsla av att vi kommer behöva snacka med någon. Love to talk, but Eli needs a word with you. Ja, vad är Eli då? Det är liksom så att jag försöker hitta honom, men det här stället är aningen stort. Vi får utgå ifrån att jag ska helt enkelt ska klättra uppåt. Nej, tydligen inte. Vad vore spelvärlden utan den gamla klassiska Where the fuck do I go? Been trying to track you down, deputy. Dutch speaks highly. Look, I'll get right to it. I know what you did down south. You got the father thinking twice now, and that's good for us. We're bleeding bodies up here. No two ways about it. I don't know if we'll be able to hold out more than a week at this rate. Times are desperate, to say the least. I'm trying to get some footholds back, so I sent a handful of whitetails out to sabotage the visitor center. The cult's been using it as a depot for that Bliss shit. But our guys walked right into a fucking trap. They've been taken hostage and we're up against the clock. If I just send another group in there, we risk losing everything. But you, you're something that cult ain't expecting. You're the only one I got around here who can handle this, Depp. Only one I trust to handle this. I'm counting on you. You'll need to go in quiet. Cult gets wind you're around, they're liable to kill our people. There's a bow on the table if you need it. Get our people back, Depp. Good luck. Okej, då ser vi till att ordna den saken. You ever knock? So, you've met Eli. You're in good hands now. He'll get you squared away with anything they need up there in the mountains. I'll still keep an eye Don't on you, though. About him. Talk soon, kid. Might have come across a little harsh earlier. I ain't apologizing. I'm just acknowledging. I don't trust people I don't know.
But Eli says you're all right, so I gotta go with that until I see otherwise. You prove your worth, and you and I will get along just fine. Here's the deal. Weedy's trying to get a pirate radio station up and running. He told Eli it's to help coordinate the militia, but I'm pretty sure he just wants to play his own music. So we're gonna indulge him. Problem is, he can't get a signal out. Our friend here said the cult's been jamming this whole area. Also told us how. Seems there's two radio towers with jammers on them and a third on a mobile unit patrolling the roads. Take the towers out first. That ought to clear the signal enough for me to locate the patrol. I'll let you know when I find it. Do this, and maybe we can start building some of that trust up. Folks come out here because it's a good place to shoot. Shut up. Då har vi någonting att göra i alla fall. Då så, då ska vi se vad vi faktiskt ska dra någonstans. Vi har en punkt där. Försöker hitta vart det förbannade objektet är någonstans. Det är inte vid Fang Center i alla fall. Kan vi vara längre ner också, men... Alltså allvarligt, varför hittar jag inte skiten? Jag är rätt säker på att jag där hade vi ena. Där hade vi Visitor Center, så. De var närmare än vad jag trodde. I might be addicted to killing Peggy's, but it'd be Gracie. Great minds think alike, Jeff. Trevligt att mina två skyttesoldater faktiskt kommer bra överens. Å andra sidan, båda har ju en hobby för att snabbt och tyst döda kultister, så en hobby jag förhoppningsvis blir bättre på. De lärde ut på Sandhurst att ett hinder är inte ett hinder, så vidare det inte är försvarat. Rig this whole mountain with cameras. The center's up ahead and crawling with Peggy's. Be careful. Vi har inte så mycket annat val än att vara försiktiga på den här punkten. Like I said before, if they spot you, they'll kill our people. So keep out of sight. There's a drain pipe nearby you can use to sneak up on them. Bara inte hade envisats med den tända förbannade ficklampan. Det var inte nödvändigt att göra det. Två nere. You really pulled my fat out of the fire. Thanks. Fan också, han är träffad men inte död. Vi ordnar det här. Fan. Two white tails in my tummy. Vi får se vart den sista gisslan är.
Okej. Okay. Jag trodde för att vi hade räddat vederbarnen. Jag vill bara flytta på från dörren så vi kommer in. Tack. Aren't you the one that Eli rescued from the Grand View? Okej, jag har honom. Hey, give me a hand here. I'm being your dad. Looks like we've got please a little don't tell anyone I got caught last like couple that. Of blue convoys in there were more of us. I'm betting it's Eli. Fuck! Fucking white too. Yep, they took two of our people up to Devil's Drop. Jacob's on the warpath trying to find a wolf's den. If the Peggy's find us, we don't stand a chance. But if our guys don't give up the location, they'll be tossed off that cliff. All eyes, Depp. Devil's Drop's to the south of you. Hello, man. What up, sister? Outstanding work, Depp. We're gonna take this goddamn mountain back from Jacob. I know it. Picking up a lot of angry chatter from the cult. They're calling in chopper convoys to patrol for whitetails. Keep your head on a swivel and an eye to the sky. All right, vi räddar de sista milismedlemmarna då. That could have been worse. Men jag har en känsla av att det kommer bli en hel del promenerande upp och ner för det här berget. Hey deputy. Vaktpost. Thought I'd check in. We've lost a couple of patrols the last few days. Walker, you remember him? Guy with the stutter? Well, he's MIA now. Just watch your back out there. We can't afford to lose you too. You are or where you came from. She eliminates without conscience and empathy. Only the strong. Every little bit helps. Inga fordon heller, så vi får ta det här på fot. Honey Badger! Rent och skärt självförsvar. Det får bli en liten språngmarsch dit. Watch my back. Rätt vacker plats om inte annat. Helikopter. Det är kulten, men den är på väg bort. Inte värt att beskjuta den. Väldigt nära. Spräng kommer. Där är en av dem. Laddar upp. Spräng kommer. Helvete, helikopter. Oh,
verkar dessvärre som att vi förlorade dem vi var här för att rädda. Everyone's accounted for. That's the Whitetail way, Depp. Helping us take care of our own is gonna have a big impact on morale. Maybe even get some more folks to join up, too. Shit. I knew Tammy was wrong about you. Congratulations. You're one of us now. If you got time, I got more work. Come see me in the wolf's den when you're ready. Yep, och det får räcka för den här gången. Tack för att ni har hållit mig sällskap. Det har varit fantastiskt trevligt. Men nu får det faktiskt ta och räcka ett litet tag. Jag får inte spoila hur mycket som helst för er. Så ledes så upphör vi från och med denna stund. Ha det bra!